är på ett ställe som har julpyntat lite grann. Folk kör förbi här för att titta på detta. Tomten kommer upp på skorstenen. Ja. Här är, hur många lampor sa han här, Kjell? Vad sa han? 50 000 tror jag. 50 000. Ja, det är helt otroligt så mycket lampor här i alla fall. Ja. Sex veckor tar det att sätta upp så här många lampor om någon skulle vilja göra det hemma.